Som salter gråtorsken i tänder, var hilset i gästlighets hederlig hus, prelater och orden i helgdoms hus, var i sin bestilling ingive. Som bare bär svärdet och rätten i land, fra våld och ur orden han heve. Hill vare lejlänningen husman denå, var odelsman med en strandsittande flock, av vapor slags medel och samt flera.